Aron Emilsson, kulturpolitisk talesperson för Sverigedemokraterna. Vem tycker du ska bestämma över museernas utseende och innehåll? Ja, dels så har vi en ganska bra ordning idag där de stiftelser och de statliga museer som är nationella och tar ett nationellt övergripande ansvar för kulturarvet har sina bestämmelser, sina direktiv och regleringsbrev ifrån riksdagsnivå och regeringsnivå. Det tror jag är en bra ordning där. Och när det gäller de regionala museer och lokala eller kommunala museer så är det viktigt, tror jag, att både de förtroendevalda som arbetar eller som arbetar för kommunens bästa har ett betydande inflytande i det kulturarv som ska förmedlas och att skjuta till resurser och att se till att det tillgängliggörs och levandegörs och synliggörs för medborgarna då. Men också att man väver in invånarnas åsikter kring vad känns viktigt för oss, vad är det vi tycker är viktigt i just vår kommun eller i vårt närområde. Vad är ett kulturarv här som många samlas kring och tycker är viktigt att lyfta fram? Och då får man ha medborgardialog och lyfta in samråd med medborgarna också. Vilka föremål tycker du museum ska bevara i framtiden? Jag tror inte att egentligen att vi som politiker ska gå in och peka ut precis det ska bevaras och sen hugga det i sten på något sätt, utan att vi har den här dialogen och diskussionen mellan politiker, mellan förvaltningarna, de som arbetar med samlingarna och utbildade museipedagoger och kulturarvsarbetare och sådär. Och då förstås även invånarna då, vad som efterfrågas och anses viktigt av människorna som ska komma och se utställningen också naturligtvis. Och det här, ja, det förändras ju över tid, så vad som kommer efterfrågas och vad som kommer vara viktigt att lyfta fram på museerna i framtiden om en 50-100 år eller sådär, eller ännu längre fram kanske, det är väldigt svårt att veta. Men jag tror att det finns vissa beständiga kulturarv som kommer att få behöva synas och förklaras och lyftas fram tidlöst egentligen i många år framöver. Basutställningar så på olika museer som är generellt viktiga för svensk kulturarv och så. Sen kommer säkert en del tillfälliga utställningar förändras i takt med tiden. Hur vill ni förändra museum i framtiden? Hur vill ert parti? En viktig sak är att använda ny teknik. Att finnas på sociala medier, att museerna jobbar med att använda storytelling och muntligt berättande och den digitala tekniken som blir mer och mer möjlig. Brukar du besöka museum ofta? Ja, väldigt ofta. Jag är väldigt intresserad av historia och föremålssamlingar och berättelser och nedtecknade minnen och fotografier och sånt som finns runt om på olika museer. Framförallt också det som lyfter fram landskapet, hur det ser ut. Så att man, som lyfter fram kulturlandskap och äldre byggnadsmiljöer och sådär som vi kanske inte har så många av idag, men som ändå ger en liten bild av hur det kan ha sett ut i stora delar av Sverige tidigare. Också. Vilken är din bästa utställning du har varit på, tror du? Bra fråga. En av de bästa var nog tidigare i somras faktiskt, när jag var på en fotografisk utställning, en bildutställning i Umeå, Västerbottens museum, och deras Sune Jonssons utställning som har blivit permanent nu. Han har ju en fältetnolog på Västerbottens museum som har åkt runt och fotograferat miljöer som håller på att försvinna då under 50- och 60-talet framförallt. Det var en riktig skatt. Tack så jättemycket. Tack.